Vad heter Volt där då? Vad heter den här skogen? Den här då? Filmer du? Ja. Jag filma. Det var nog lika bistert och kallt då som det är nu. Nej, var det inte. Tror du inte? Det var kallare. Vad säger du? Kallare var nog. Det kallare var det. Jacks Forest. Här går vi. Jag filma. Jag har inte sån här utbyggnad.